Prognosen inför framtiden talar för att vi kommer att leva längre, såväl män som kvinnor. Men flera av oss kommer också leva med många olika folksjukdomar, däribland cancer. I en specifik studie från England på män och kvinnor över 65 år så talar man om att inom så lite som 10 år så har man kanske nästan en 50% ökning av vanligt förekommande sjukdomar såsom hjärt-kärlsjukdom, typ 2-diabetes och cancer. Och lägger man till 10 år till så är ökningen än mer markant. Vad kan vi göra åt det här då? Jo, det positiva i de här dystra prognoserna är faktiskt att de flesta av de här folksjukdomarna kan vi faktiskt undvika genom att göra hälsosamma val. Tittar man till WHOs lista över de vanligaste riskfaktorerna för förtida död runt om i världen så hittar vi på toppen högt blodtryck, högt blodsocker, övervikt, dåliga kostvanor och låg fysisk aktivitet. Det vill säga 5 stycken oberoende faktorer som vi faktiskt kan påverka. Och alla kan vi också påverka med fysisk aktivitet. Men vad är då det här med fysisk aktivitet? Jo, du är fysiskt aktiv alltifrån att du smårör dig till att du springer eller rör dig så hårt du bara kan. Det vill säga fysisk aktivitet är all muskelrörelse som faktiskt ökar vår energiomsättning. Och man kan säga att fysisk aktivitet är som ett mirakelpiller. Den har faktiskt effekt på de flesta funktioner och organ i vår kropp. Allt ifrån hur vårt knopp funkar, vårt mentala sinne, hur vi sover, hur vi kan koncentrera oss, till hur hjärtat fungerar, till hur blodet flyter, till att musklerna blir starkare och våra ben också blir starkare. Man brukar rekommendera ungefär 150 minuter i veckan av medel högintensiv fysisk aktivitet. Det innebär ungefär 30 minuter varje dag då man ska komma upp i lite mer intensiv aktivitet. Det vill säga man känner att hjärtat börjar slå lite snabbare, man börjar svettas lite och blir lite varm. Det kan vara lite svårt att hålla ett samtal gående. Det är en bra riktlinje för medel högintensiv fysisk aktivitet. Rekommenderar också 2 gånger i veckan av lite mer muskelstärkande karaktär. Det betyder inte att du måste gå in på gymmet och lyfta tunga vikter, utan gå i trapporna eller gör några knäböj på stället. Det är ett bra tips. Man talar om att dagens rörelsemönster består av 3 huvudsakliga delar. Antingen sitter vi ner eller så rör vi oss lågintensivt i vardagen, så där som att vi egentligen inte tänker på att vi rör på oss. Eller så är vi lite mer medelhögintensivt fysiskt aktiva, så som rekommendationerna säger. I studier på svenska män och kvinnor har vi kunnat mäta hur man faktiskt rör sig genom så kallade accelerometrar eller rörelsemätare som man har fått bära på höften. Och i de här resultaten kan vi se att en liten tårtbit av dagens rörelsemönster består av just den här medelhögintensiva fysisk aktiviteten som är så bra för vår hälsa. Däremot så är det väldigt få som når upp till de här rekommendationerna. När vi har mätt så är det ungefär bara 7% som faktiskt når upp till dem. Och det sker faktiskt under en ganska kort tid av vår dag, säg 30 minuter. Då finns ju alltså 23,5 timme kvar till att göra annat. I studierna såg vi också att ungefär 2/3 av dagen så satt deltagarna ner. Ett del av rörelsemönster som i nyare studier visat sig faktiskt inte var speciellt bra för vår hälsa. Kvar, ungefär 1/3 av dagen, så har vi den här lågintensiva vardagliga aktiviteten. Det vill säga den du gör när du ändå ska göra något annat under vardagen. Gå i korridoren på jobbet eller i skolan, hemma vid när du städar och fixar eller när du tar den där promenaden ner till affären för att handla och tillbaka. Och det här tror vi forskare att det är oerhört viktigt att alla får till någon gång under dagen. Om man tittar till lite mer cancerspecifik forskning så har man också kunnat se att de som sitter mycket jämfört med de som sitter mindre har en ökad risk för vanligt förekommande cancerdiagnoser såsom livmoderkroppscancer, tjocktarmscancer och bröstcancer. Men vi ser också att fysisk aktivitet har påverkan i positiv bemärkelse på nästan alla olika typer av cancerdiagnoser. Hur ska vi få till en förändring då? Hur ska vi kunna tala med våra politiker att det här måste vi göra någonting åt? Jo, ett sätt är att tala att man faktiskt kan tjäna pengar eller räkna hem pengar på att få folk att vara fysiskt aktiva. Så kallade hälsoekonomiska beräkningar. I en specifik studie från USA så studerade man personer som så långt som 11 år efter sin cancerdiagnos var fysiskt aktiva. Och de jämförde man med personer som inte var fysiskt aktiva efter sin cancerdiagnos. Och man såg faktiskt ganska stora hälsoekonomiska vinster. Det vill säga, det kostade hälso- och sjukvården och samhället i stort
mindre pengar att ha folk fysiskt aktiva efter sin cancerdiagnos jämfört med folk som inte var fysiskt aktiva. Och det här var både i koppling till själva cancerdiagnosen men också självfallet andra typer av följdsjukdomar som kommer när man inte är fysiskt aktiv. Så vad kan vi konkret göra i samhället och du som individ? Ja, i samhället kan vi se till att det finns en omgivande miljö som talar och inbjuder till att vi rör oss. Forskningen visar att närliggande grönområden gör att man rör sig mer eller att det finns möjlighet att gå och cykla dit man vill. På arbetsplatsen ska vi absolut ha en positiv miljö som uppmuntrar till att stå upp under möten eller ta ett möte gående istället för sittande. Och vad kan du själv göra då? Jo, det gäller nog att hitta din inre egen motivation till att röra på sig. Är det så att du gillar att leka med barnen eller barnbarnen eller gå ut med hunden, kratta i trädgården, påta i trädgården, fixa med bilen, gå en golfrunda eller gå ner till affären och handla och tillbaka i vår fantastiska svenska miljö och natur? Det väljer du själv. Bara att kroppen får röra på sig och det varje dag, varje vecka, varje månad, varje år i resten av ditt liv. Det gör skillnad.